Hej alla och välkomna tillbaka! Mm, det är sommar idag. Ja, jag har bestämt att det är sommar idag. Nej, vet, du har inte bestämt när det var bara sommar när du ville det. Ja, det var det ju faktiskt. Är vi inte trötta på det här? Det här är snön. Ja. Jo. Rasmus är bakom kameran. Hello! Hello! Innan vi går ut, för pappa har ju sin lista. Vart sitter den någonstans? Va? Aha. Det var magi! Ja, vart var den någonstans? Jag har en vart, nej, vart kom den ifrån då? Magi! Magi, ja. Och jag känner att den här aldrig blir färdig för att vi får aldrig ta tag i poolen. Så idag är Johnny här och ska hjälpa oss och ska vi ta bort poolplåten och allting. Men ska vi gå ut och se om vi får bort plåtarna då? Men jag ska, det är sommar ute, hör du? Det är för varmt. Det är sommar ute. Så ja. Pappa kör t-shirt. Ja. Men det är ju sommar på riktigt. Ja. Fy fan vad skönt väder. Ja, det är jättevarmt och skönt. Jag ser att du har inte mycket kläder på dig heller. Nej, exakt. Jag kör t-shirt idag. Ja, ska du visa dem? Jag kör min t-shirt idag. Jag lite, fryser lite lätt om det. Alltså, det här är inte normalt. Det är snart maj. Mm. Och det är typ minus ute. Mm. Det är lite isigt. Mm, snart ska vi bada. Ah. Det ska bli så skönt. Mm, jätteskönt. Kom nu mina hunkar! Får vi se om det är grönt vatten då. Vad hes du? Vad har du gjort? Jag sa ju det, jag var jättesjuk. Vad fan, du har inte sagt att du var skadande. Ja, men jag har varit ibland. Ja. Synsynligt. Men ska vi knäcka hål på isen sen? Nej, det är ingen is. Det är sommar ute. Varför ska du ha bort det här idag? Ja, men nu är det blir ju... Sommar. Ja, det börjar ju bli sommar. Klart vi ska bort det. Vilka starka män. Ja, vilka funkar. Pappa, jag är i poolen. Nej. De där skulle inte gå på, älskling. Man kan inte gå där. Nej, inte gå på de där. Jag förstår att du ville skämta lite, men jag vill inte att du går på de där. Och detsamma gäller dig, unge spränd. Pappa vill inte. Nej, Lunis, nej. Pappa vill inte hämta er där i. Då får du ligga kvar. Lunis, då får mamma hoppa i. Jag skulle inte bo där. Nej, men ni får vara där borta. Ni har en hel lekpark att leka i. Jag vill bara leva sen. Ja, jävlar vad varmt. Shit. Vad svett till för att det var så varmt. Känn. Oh, dra åt helvete. Det är ju is. Det där var sjukt. Det är ju is. Ja, det är ju så nära att frysa som det bara går att bli. Det är det sjukaste. Kan inte ni två göra Titanic? Jo, Roger, du hänger i kanten där. Jo. Nej. Och så får vi se hur länge det tar innan du dör. Nej, fy fan. De här kan du lägga bort för det kommer nya palmblad igen. Ja, men det är klart att jag inte trodde att det skulle snöa den 20 april. Nej. Men står det inte på din lista att du ska byta palmblad? Jo, och jag har ju gjort det. Nej, men nu får du det där. Du nej, får... och nu måste jag ju byta dem igen för att det börjar snöa igen. Ja, men då får du lägga till det på listan att du ska byta igen. Vad är det för lista du har? En lista där man fixar allting på våren. Det är min vår- och sommarlista. Men skulle du inte göra grejerna själv då? Du ska ta in folk till det. Ja, men det där står det inte på. Alltså, hur man gör. Det är uppledslingan på listan. Vänta, vad är det nu? Ledslingan åkt ner. Nej! Yeah. Det är ju bara problem. Min lista kommer aldrig bli färdig. Det är helt sjukt. Ja, det här är sjukt. Men Roger... Hur dåligt jävla jobb du har gjort! Nej, det är jag! Du får hoppa ner nu, Roger. Nej. Det är inte jag. Vi tar en till och så ser vi. Skulle ha haft solskyddsfaktor på mig. Nej, vad fan. Den här har ju för fan typ blåst bort. Den här är ju för fan inte ens några lög kvar. Nej, du är tyst på den gamla skata. Vad är det här?
och skratta på då. Jag låg så jävla mycket tid att göra ordning där. Eller jag tid på att titta på när andra gjorde ordning. Ja. Dina växter behöver också lite solskyddsfaktor tror jag. Ja, men det var för den här varianten var fel. Den här är rätt. Ja. Jag råkade köpa sånt som inte hade solskydd. Alltså den här ser giftig ut. Det är mycket att städa i poolen alltså. Ja, men då tror jag att de har flyttat och så kommer de lägga tillbaka. Hur gör vi med slingan då? Det där tar vi när det blir varmare. Kom, om jag hämtar en båt direkt så kör vi nu då. Nej, torr direkt. Men kommer det gå att fixa? Ja, den kommer vi kunna lösa. Han har inte satt fast här riktigt. Poolkillen. Jaha. Behöver du lite solskyddsfaktor? Ja, jättemycket. Nej, har bladet åkt det? Det måste åkt det innan ni stängde igen poolen. Ja. Varför tog ni inte upp det då? Det är en bra fråga faktiskt, Janne. För nu blir det ju helt... Jag kommer ta vidare den till ansvarig. Och det tror jag var du. Varför har bladet inte tagits upp innan? För jag visste inte ens när jag kom på. Oj. Jag fick gå ner Vad hände? Han är med bakom från gungan. Ja, ni får vara lite försiktiga. Viggo, gjorde du en bakåtvolt? Va? Vad duktig du är. Give me five, bakåtvolt. Yes. Likadant här. Och skulle jag sätta ner de sista buskarna. Men det går ju inte att komma ner i marken för du måste typ hacka. Det är liksom djupfrys. Det kommer ingenstans. Wow, jag skiter i det här nu. Det är inte sommar! Nej, nu tar det hus i helvete alltså. Roger! Roger! Kom hit! Hur många gånger har jag sagt till om den där knappen i köket och att den inte funkar? Vilken knapp? Ja. Knappen som inte går att tända taklamporna. Ja, men den funkar ju nu efter att jag har bytt sprayen. Ja, då går vi och testar den. Den funkar inte. Jag måste få ner spegeln. Jag har bytt knapparna gjort, men jag måste byta få ner spegeln. Jag får inte få ut den själv. Då tar vi ner den. Kom här. Ja, det kan vi göra. Kom här. Nej, jag tittar. Den lossnar direkt. Ja. Nu är du... Jag måste hämta spegeln. Ja, nu är du Harry. Kan du gå in i skrymslet? Hej, hej. Hej, hej, älskling. Du vet den här knappen i köket som inte funkar. Jag kan skriva den. Ja. Ska vi skriva den på listan? Jag kan skriva den. 21. Byta. Skriver det här på. Ja, men jag skriver här på. Byta. Palm. Blad. Palm. Hade det inte varit bättre att bara ta ett helt nytt papper? Nej, för den här listan är ikonisk nu. Okej. Har du någonting som ska med på listan, Lionel? Nej. Jag vet. Ja. Godis. Ja. Godis. 25 godis. Då får ni inte godis förrän pappa kommer till numret. Det lovar jag. Till det numret då. Jag bjuder på godis när vi är på punkt 25 och alla är klara. Titta nu. Aha. Står det godis? Det står godis. Hur mår du idag? Bra. Ja, men du? Du är lite uppe i varv och inte lyssnar så mycket. Du, det är det här jag menar. Om du står still 2 sekunder och sen försöker andas. Ja, båda två kan testa det. Och så känner ni hur armarna... Ja, lyssnar ni då? Stå helt still och sen andas ni ut och känner hur armarna blir tunga. Känner ni lugnet i kroppen? Nej. Vi testar igen. Andas ut. Känner du lugnet? Känner du lugnet? Känner du? Då tar vi ett djupt andetag. Och känner du all så här bus och stress kommer ut. Det är nästan på riktigt som att du är okontaktbar när du hamnar i det här stadiet. Hör du ens vad jag säger? Ja. Hör du vad jag säger? Ja. Ja. Kan du titta på mig då? Du, ordentligt. Om du ställer upp och tittar på mig. Kan du försöka förklara, vad är det som är så jobbigt att lyssna? Vad är det som gör att det händer så mycket i kroppen hela tiden? Du. Jag förstår att det är kul att busa. Men du måste också hitta lite koncentration för att kunna lyssna. Okej?
I don't know what we shall do. Also, he, it's like he in another universe or something. Leonel, vad händer nu? Leonel, kan jag få prata lite med dig? Leonel. Men släpp honom bara så jag var igen. Så nu vill jag att du hjälper till tvärtom och försöka lugna ner dig lite och kanske pyssla och måla eller något. Funkar det? Ja. Ja, bra. Om vi kollar på det här, ska vi se vad det är för pussellapp? Ska vi vända på det? Oj, det är med lite möss och lite fåglar ser jag. Så här har du hur det ska se ut. Ser du det? Du kan pussla där i. Så kan man lägga pusselbitarna till exempel. Man kan pussla. Mm, den ska vara där i hörnet. Är det ingen som hjälper mig? Ja, men vi hjälper er båda. Wow! Har du gjort dem där? De var jättehäftiga. Flytta upp den själv? Ja. Det är bra. Power it. Funkar det i elen nu då? Ja. Ska vi kolla? Ja. Kolla. Det känns som att det är lite kletigt bakom. Kletigt? Sätter du fast med duggmej? Nej. Nej, men det känns som att du kanske har... Nej, jag har inte gjort någonting. Nej, men som att du kanske har lämnat till... Vad är det? Vad var det nu? Jag hann inte ens säga vad det var. Du är helt röd i ansiktet. Ja, men nej. Jag är varm. Jag ska åka hemåt. Ja. Jag hann ju inte att säga, utan det känns lite som att det är lite kladdigt bakom. Vad är det? Jag är så jävla dumma. Har du någonting du vill säga? Alltså... Nej, ingenting. Det är jättefint. Kolla, det funkar skitbra. Ja, men när du trycker så känns det som ja, att det är lite... målaren som har spacklat och rådat på ena. Det är inget annat som är kladdigt bakom. Nej, det är inget annat. Nej. Du, hur går det med pusslet då? Går det bra? Du har ju lagt många bitar, säger jag. Men du... Du, oj. Okej, okay, en svans. Åh, vart ska svans? Där ja. Du är jätteduktig. Jag är inte duktig. Men det vet du att du är. Man måste ju kunna säga att en av er är duktig utan att mena att den andra inte är duktig. Han måste ju få lite beröm när han pusslar. Jag tycker att jag ger dig beröm hela dagarna. Tycker du inte det? Inte bara en dag. Okej, gud vad duktig du är. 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 Men gud vad duktig du är. Wow vad duktig du är. Vad duktig du är. Så, nu kan du spara lite på dem. What have happened to the stuttmatta? Alltså, blåsten kom. Fuckade upp allt. Är den sönder? Nej, men det hela bara flög iväg. Så var vi iväg och så fick vi ett meddelande av grannen. En bild på studsmattan. Och den såg liksom inte så frisk ut. Ja, han ser lite sned ut. Ja, så jag försöker rädda upp det här. För att jag tror inte att Jocke kommer göra det. Nej. Så någon måste ju göra det. Men det var fan kallt alltså. Men jag tänker, det är bäst att sätta ihop den och sen typ bara klubba ner den i marken. Sen ska, alltså det ska komma liksom en stor jävla orkan i så fall och få bort den. Kolla pappa, det ryter jättemycket på andra sidor. Det har varit så. Ni gör inget. Du, vart är min pusslare någonstans? Vart var han vägen? Vad är pusslare för något? Någon som gör pussel. Det verkar mest som att han har spottat på bordet och försvunnit. Du, vad hände med pusslet? Leonel! Den här kan väl trycka ner? Jag tror inte det håller. Jag tror att det behövs något ännu värre alltså. Mm-hmm. Du får hjälpa till alltså. Nej, men det är lugnt alltså. Inga problem. Ta för dig. Tack ändå. Ja, okej. Okay. Alltså, jag har ju tänkt på en sak också. När vi byggde ihop studsmattan så sa jag att jag tror att ni sätter själva hoppgrejen fel, alltså själva mattan, och det har ni gjort. Det är fel håll också.
Ja, så var det. Ja, men det är sånt som kan hända den bästa. Ja. Om du kollar under så är ju det vita streck i mitten. Och där är det inte här uppe. Ja, där är det fan. Där är det fan. Och ni bara, nej, det ska inte vara så. Ja. Ja. Ännu en gång fick man rätt. Nej, hallå, nu ska polisen. Och kan du peka på pappa och slå in? Och kan du stänga in pappa så han är... Barn, barn, ska vi... Hallå, du sker på dig. Du, hörni, ska vi plocka bort här pusslet och rita det och försöka kolla på någon film eller någonting istället? Ja, vi kan göra precis vad ni vill, bara vi sätter oss ner och andas lite. Det här påminner ju om när du var barnvakt, alltså på riktigt. Nej, men vissa dagar, det är ju det här, alltså när vädret är så här, alltså det är inte bara vi vuxna som tycker så här, jäklar vad tråkigt det är idag, utan det märks ju på barnen också. Du, när du hör att den knarrar så här så går det ju sönder, vet du. Och vet du vad jag vill att ni gör nu? En fjärdega. Ja, men då ska vi städa där ni gjorde där borta förut. Okej, då får pappa städa det. Ja, då ställer vi in det här igen och sen går vi och städar bort där vi började. Ja, vissa dagar. Ja, vissa dagar. Ställer du tillbaka till pusslet där du tog det? Nej, just det. Jag hade ritat mitt namn. Ja, och du lägger tillbaka alla pennor där de ska vara och ställer tillbaka. Om du hjälper mig. Nej, det tänker jag faktiskt inte göra. Då får jag måla boken, för du måste också ta den. Snälla lilla fröken. Du, men du måste också ta den. Du ska fylla 6 år och jag tror att du kan klara och bära in pennor och ett målarblock. Men vet du ska fylla 13 år som varsågod. Hoppsan. Ja, jag är lite äldre än 13 för det första. Va? Ja, det är. Då måste du verkligen städa. Alltså jag orkar inte. Ställ in det här nu utan att hålla på och döma dig. Städa det där genast för du är vuxen. Städa. Jag sa städa. Vet du, idag önskar mer än någonsin att det vore sol ute och jag kunde ligga och sola i en solstol med en kall... Jag önskar att vi kunde bada och glassbilen var. Ja, för glassbilen kommer aldrig komma om man inte städar efter sig. Du är klar. Åh, käften. Alltså varför kan man inte bara göra sånt här när det inte är snö typ? Nu, ja. Kan du dra mina skor? Ja. Det är egentligen inte regnig. Vad grym du är faktiskt på riktigt. Tack. Ja, då fick ni följa med en sån här grå tråkig måndag eftermiddag. Mm. Det är verkligen tråkigt. En sån här dag där man bara vill dra täcket över huvudet egentligen. Mm, och ligga i badkaret också. Ja. Mm. Inte ens jag kan låtsas att det är sommar längre. Nej. Nej, men det är väl ändå kul att kunna visa att alla dagar inte är Disneyland. Är nej, Disneyland eller, ja, eller Dubai eller vart man nu är. Mm. Utan att det finns dagar där barnen är kaos, vi är kaos, mm, det är svinkallt ute, mm, det kommer förmodligen snöa i natt igen. Mm. Men vi syns i nästa video, så hoppas vi på lite bättre väder och att vi får någon vår snart. Vi får se. Ja. Ska ni säga hej då, barn? Hej då! Hej då!